Tobias Forge och hans Ghost tar ständigt nya skepnader, inte bara på scenen utan också i musiken. Ghost har i flera fall samarbetat med några av landets ledande popmakare. Världen fortsätter falla för vår största bandexport, som ikväll belönas för sitt femte album Impera i kategorin Årets hårdrock metall. All right. På något sätt så hade jag föreställt mig att det här skulle ske lite tidigare på kvällen. Men jag förstod ju att den skulle ske lite senare på kvällen. Som ni vet så krävs det en massa samarbete för att man ska få ihop en skiva. Allting från att få ihop skivan helt ljudligt till att få ut den i fysisk form och allt det där. Så jag samarbetar med massa människor halvvägs genom det här, förstår jag. Fan, vi har inte ens nämnts. I våran genre har inte nämnts. Jag kommer bli alldeles för full. Så jag sa det till Claes. Claes Åhlund. Producent för våran skiva. Att om det blir snack om att vi ska vinna någonting, så måste ni hänga med upp. För att det blir skitkrångligt att komma ihåg alla som har varit med och hjälpt till. Så, några som har hjälpt till. Claes Åhlund. Igen. Upp, upp, upp. Salem Al-Fakir. Vincent Pontare. Max Gran. Och sen massa andra människor. Alla från Universal. Nicholas. Christian, BMG, Live Nation har varit med och jobbat så himla mycket. Johan, Seikan, tack så jättemycket. Alla har varit med.